Äpple. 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 Trädgård. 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 Lärare. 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 Myra. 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 Ko. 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 Gris. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Björn. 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 Mus. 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 Lejon. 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 Äpple. Äpple. Trädgård. Trädgård. Lärare. Lärare. Myra. Myra. Ko. Ko. Gris. Gris. Ha kvar. Ha kvar. Björn. Björn. Mus. Mus. Lejon. Lejon. Räv. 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 Katt. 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 Kanin. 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 Groda. Groda. Groda.
groda, häst, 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 arg, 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 hund, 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 so, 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 so. Klocka, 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 dörr, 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 dörr. Räv, räv, katt, katt, kanin, kanin, groda, groda. Häst, häst, arg, arg, hund, hund, so, so. Klocka, klocka, dörr, dörr, klassrum, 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 klassrum. Stol, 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 golv, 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 golv. Lektion, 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 bok, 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 bok. Vän, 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 skrivbord, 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 skrivbord. Gruta, gruta,
Gruta. Gruta. Blomma. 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 Kropp. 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 Klassrum. Klassrum. Stol. Stol. Golv. Golv. Lektion. Lektion. Bok. Bok. Vän. Vän. Skrivbord. Skrivbord. Gruta. Gruta. Blomma. Blomma. Kropp. Kropp. Arm. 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 Ansikte. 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 Öra. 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 Öga. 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 Näsa. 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 Mun. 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 Fot. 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 Nacke. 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 Mat. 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 Kyckling. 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 Arm. Arm. Ansikte. Ansikte. Öra.
Öra. Öga. Öga. Näsa. Näsa. Mun. Mun. Fot. Fot. Nacke. Nacke. Mat. Mat. Kyckling. Kyckling. Fisk. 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 Nötkött. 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 Bröd. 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 Ägg. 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 Potatis. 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 Godis. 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 Ris. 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 Socker. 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 Sylt. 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 Vatten. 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 Fisk. Fisk. Nötkött. Nötkött. Bröd. Bröd. Ägg. Ägg. Potatis. Potatis. Godis. Godis. Ris. Ris. Socker. Socker. Sylt. Sylt. Vatten. Vatten.
Mjölk. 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 Förlåt. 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 Brun. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Se. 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 Gå. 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 Säga. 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 Söt. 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 Lyssna. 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 Komma. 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 Mjölk. Mjölk. Förlåt. Förlåt. Brun. Brun. Känna till. Känna till. Se. Se. Gå. Gå. Säga. Säga. Söt. Söt. Lyssna. Lyssna. Komma. Komma. Hjälp. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Falla. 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 Sitta. Sitta. Sitta.
Sitta. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Steka. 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 Göra. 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 Ha. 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 Ben. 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 Köpa. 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 Hjälp. Hjälp. Kolla på. Kolla på. Falla. Falla. Sitta. Sitta. Ring upp. Ring upp. Steka. Steka. Göra. Göra. Ha. Ha. Ben. Ben. Köpa. Köpa. Baka. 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 Tärningar. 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 Vilja. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Springa. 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 Spela. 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 Skära. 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 Gråta. Gråta.
gråta gråta hoppa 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 sjunga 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 baka baka tärningar tärningar vilja vilja koka upp koka upp springa springa spela spela skära skära gråta gråta hoppa hoppa sjunga sjunga tacka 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 ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig vänta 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 fånga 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 molning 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 dansa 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 tvätta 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 sluta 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 dra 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 promenad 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 tacka tacka ha på sig ha på sig vänta
Vänta. Fånga. Fånga. Molning. Molning. Dansa. Dansa. Tvätta. Tvätta. Sluta. Sluta. Dra. Dra. Promenad. Promenad. Simma. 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 Efter. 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 Ner. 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 Väder. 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 Dö. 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 Flyga. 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 Lilla. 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 Av. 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 Tidigt. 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 Slips. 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 Simma. Simma. Efter. Efter. Ner. Ner. Väder. Väder. Dö. Dö. Flyga. Flyga. Lilla. Lilla. Av. Av. Tidigt. Tidigt. Slips. Slips.
Ut. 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 På. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Leva. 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 Mycket. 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 Kall. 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 Stor. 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 Torr. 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 Bra. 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 Igen. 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 Ut. Ut. På. På. Tycka om. Tycka om. Leva. Leva. Mycket. Mycket. Kall. Kall. Stor. Stor. Torr. Torr. Bra. Bra. Igen. Igen. Närvarande. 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 Smutsig. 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 Små. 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 Häftigt. Häftigt. Häftigt.
Häftigt. Snabb. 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 Dålig. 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 Ensam. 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 Nu. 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 Rena. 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 I. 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 Närvarande. Närvarande. Smutsig. Smutsig. Små. Små. Häftigt. Häftigt. Snabb. Snabb. Dålig. Dålig. Ensam. Ensam. Nu. Nu. Rena. Rena. I. I. Ledsen. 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 Ljuv. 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 Lätt. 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 Kort. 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 Hög. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Hård. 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 Ung. Ung.
Ung. Ung. Flytta. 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 Lång. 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 Ledsen. Ledsen. Ljuv. Ljuv. Lätt. Lätt. Kort. Kort. Hög. Hög. Stanna kvar. Stanna kvar. Hård. Hård. Ung. Ung. Flytta. Flytta. Lång. Lång. Långsam. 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 Gul. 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 Fattig. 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 Varm. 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 Gammal. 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 Grön. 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 Svart. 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 Grå. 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 Blå. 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 Färg. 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 Långsam. Långsam. Gul. Gul. Fattig.
Fattig. Varm. Varm. Gammal. Gammal. Grön. Grön. Svart. Svart. Grå. Grå. Blå. Blå. Färg. Färg. Get. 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 Bröst. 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 Elefant. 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 Orm. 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 Delfin. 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 Anka. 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 Våt. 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 Låg. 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 Axel. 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 Tand. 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 Get. Get. Bröst. Bröst. Elefant. Elefant. Orm. Orm. Delfin. Delfin. Anka. Anka. Våt. Våt. Låg. Låg. Axel. Axel. Tand. Tand.
knä, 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 armbåge, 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 armbåge. Tå. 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 Tumme. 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 Tillbaka. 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 Mage. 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 Sjuksköterska. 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 Polis. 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 Brandman. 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 Botten. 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 Knä. Knä. Armbåge. Armbåge. Tå. Tå. Tumme. Tumme. Tillbaka. Tillbaka. Mage. Mage. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Polis. Polis. Brandman. Brandman. Botten. Botten. Jobb. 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 Familj. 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 Farfar. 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 Mormor. Mormor. Mormor.
Mormor. Mor. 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 Får. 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 Farbror. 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 Moster. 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 Dotter. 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 Brorsan. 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 Jobb. Jobb. Familj. Familj. Farfar. Farfar. Mormor. Mormor. Mor. Mor. Får. Får. Farbror. Farbror. Moster. Moster. Dotter. Dotter. Brorsan. Brorsan. Anteckningsbok. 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 Väska. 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 Sax. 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 Penna. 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 Suddgummi. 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 Linjal. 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 Lim. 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 Frukost. Frukost.
Frukost. Frukost. Middag. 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 Kök. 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 Anteckningsbok. Anteckningsbok. Väska. Väska. Sax. Sax. Penna. Penna. Suddgummi. Suddgummi. Linjal. Linjal. Lim. Lim. Frukost. Frukost. Middag. Middag. Kök. Kök. Tallrik. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Vegetabiliska. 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 Peppar. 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 Fläsk. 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 Kläder. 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 Hatt. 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 Stövlar. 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 Kjol. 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 Tallrik. Tallrik. Gaffel. Gaffel. Kniv.
kniv, vegetabiliska, vegetabiliska, peppar, peppar, fläsk, fläsk, kläder, kläder, hatt, hatt, stövlar, stövlar, kjol, kjol, jacka, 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 skjorta, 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 byxor, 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 dyr, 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 strumpor, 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 fotboll, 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 cykel, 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 volleyboll, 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 punkt, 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 fråga, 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 jacka, jacka, skjorta, skjorta, byxor, byxor, dyr, dyr, strumpor, strumpor, fotboll, fotboll, cykel, cykel, volleyboll, volleyboll, punkt, punkt, fråga, fråga,
Läsa. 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 Prova. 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 Kock. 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 Förstå. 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 Skriva. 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 Tror. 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 Tala. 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 Ringa. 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 Fylla. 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 Beröm. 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 Läsa. Läsa. Prova. Prova. Kock. Kock. Förstå. Förstå. Skriva. Skriva. Tror. Tror. Tala. Tala. Ringa. Ringa. Fylla. Fylla. Beröm. Beröm. Anlända. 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 Byta. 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 Dryck. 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 Lära. Lära. Lära.
Lära. Räkna. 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 Behöver. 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 Ge. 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 Svår. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Avsluta. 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 Anlända. Anlända. Byta. Byta. Dryck. Dryck. Lära. Lära. Räkna. Räkna. Behöver. Behöver. Ge. Ge. Svår. Svår. Lära sig. Lära sig. Avsluta. Avsluta. Äta. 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 Resten. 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 Prata. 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 Betala. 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 Studie. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Hacka. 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 Skaffa sig. Skaffa sig.
Skaffa sig. Skaffa sig. Hitta. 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 Växla. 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 Äta. Äta. Resten. Resten. Prata. Prata. Betala. Betala. Studie. Studie. Använda sig av. Använda sig av. Hacka. Hacka. Skaffa sig. Skaffa sig. Hitta. Hitta. Växla. Växla. Växa. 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 Måla. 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 Tå. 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 Hoppas. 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 Leende. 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 Sväng. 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 Tryck. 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 Följ. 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 Oroa. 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 Sova. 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 Växa. Växa. Måla. Måla. Tå.
Tå. Hoppas. Hoppas. Leende. Leende. Sväng. Sväng. Tryck. Tryck. Följ. Följ. Oroa. Oroa. Sova. Sova. Hata. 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 Ursäkt. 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 Dröm. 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 Sälja. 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 Låna. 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 Skrika. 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 Kärlek. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Kör. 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 Döda. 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 Hata. Hata. Ursäkt. Ursäkt. Dröm. Dröm. Sälja. Sälja. Låna. Låna. Skrika. Skrika. Kärlek. Kärlek. Njut av. Njut av. Kör. Kör. Döda. Döda.
Borsta. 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 Fröken. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Inbjudan. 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 Plocka. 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 Kontrollera. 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 Bära. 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 Passera. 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 Blåsigt. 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 Post. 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 Borsta. Borsta. Fröken. Fröken. Ha sönder. Ha sönder. Inbjudan. Inbjudan. Plocka. Plocka. Kontrollera. Kontrollera. Bära. Bära. Passera. Passera. Blåsigt. Blåsigt. Post. Post. Ful. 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 Skratt. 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 Blåsa. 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 Besök. Besök. Besök.
Besök. Sätta. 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 Håll. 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 Skicka. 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 Ön. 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 Sur. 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 Tjock. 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 Ful. Ful. Skratt. Skratt. Blåsa. Blåsa. Besök. Besök. Sätta. Sätta. Håll. Håll. Skicka. Skicka. Ön. Ön. Sur. Sur. Tjock. Tjock. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Sjuk. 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 Törstig. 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 Både. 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 Bakåt. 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 Svag. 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 Snabbt. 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 Barberar. Barberar.
Barberar. Barberar. Runt. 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 Stark. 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 Tvärs över. Tvärs över. Sjuk. Sjuk. Törstig. Törstig. Både. Både. Bakåt. Bakåt. Svag. Svag. Snabbt. Snabbt. Barberar. Barberar. Runt. Runt. Stark. Stark. Bakom. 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 Höger. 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 Tunn. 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 Hungrig. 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 Billig. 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 Rök. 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 Bära. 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 Hål. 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 Läsa. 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 Bra. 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 Bakom. Bakom. Höger. Höger. Tunn.
Tunn. Hungrig. Hungrig. Billig. Billig. Rök. Rök. Bära. Bära. Hål. Hål. Läsa. Läsa. Bra. Bra. Tillsammans. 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 Ny. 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 Innan. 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 Runda. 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 Seger. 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 Förmögenhet. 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 Steg. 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 Göra. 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 Par. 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 Mänsklig. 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 Tillsammans. Tillsammans. Ny. Ny. Innan. Innan. Runda. Runda. Seger. Seger. Förmögenhet. Förmögenhet. Steg. Steg. Göra. Göra. Par. Par. Mänsklig. Mänsklig.
Fjäril. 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 Ton. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Mot. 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 Bro. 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 Älskling. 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 Levande. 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 Resa. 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 Vild. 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 Ärta. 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 Fjäril. Fjäril. Ton. Ton. Gifta sig. Gifta sig. Mot. Mot. Bro. Bro. Älskling. Älskling. Levande. Levande. Resa. Resa. Vild. Vild. Ärta. Ärta. Klar. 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 Jaga. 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 Lögn. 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 Stolthet. Stolthet. Stolthet.
Stolthet. Bomba. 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 Måltid. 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 Glädje. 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 Chef. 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 Meddelande. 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 Träffa. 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 Klar. Klar. Jaga. Jaga. Lögn. Lögn. Stolthet. Stolthet. Bomba. Bomba. Måltid. Måltid. Glädje. Glädje. Chef. Chef. Meddelande. Meddelande. Träffa. Träffa. Blod. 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 Mynt. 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 Gym. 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 Enorm. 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 Fängelse. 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 Skede. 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 Rösta. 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 Kust. Kust.
Kust. Kust. Muskel. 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 Schema. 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 Blod. Blod. Mynt. Mynt. Gym. Gym. Enorm. Enorm. Fängelse. Fängelse. Skede. Skede. Rösta. Rösta. Kust. Kust. Muskel. Muskel. Schema. Schema. Färsk. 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 Hjälte. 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 Vakt. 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 Minne. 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 Dal. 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 Bild. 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 Rädsla. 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 Skog. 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 Examen. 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 Fabrik. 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 Färsk. Färsk. Hjälte. Hjälte. Vakt.
Vakt. Minne. Minne. Dal. Dal. Bild. Bild. Rädsla. Rädsla. Skog. Skog. Examen. Examen. Fabrik. Fabrik. Kvinna. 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 Mygga. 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 Samla. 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 Galen. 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 Drake. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Sköldpadda. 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 Modig. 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 Kvinna. Kvinna. Mygga. Mygga. Samla. Samla. Galen. Galen. Drake. Drake. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Sköldpadda. Sköldpadda. Modig. Modig.